Hörsjö? Kan ju bara. Hej! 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 Tack så jättemycket! Jag tror ni hade somnat. Vi spelar papigota som är man somnar, väl inte? Hur är det? Är det bra? Vet ni vad det är för dag idag? Söndag. Chiles nationaldag! Fattar ni? Så var glad att jag inte såg chilena till 100%, för då hade jag inte stått där idag. Då hade jag käkat empanadas och druckit trött vin. Hej, jag är Chile! Men den här dagen är ännu viktigare också. Det är då vi samlas som familj för att ära honom. Och det är därför jag tycker att söndagarna är så härliga. I morse så... Eller i morse. Lätt, jättebra. Tid till det. Så satt jag och snackade med Gud och tänkte liksom, mannen, vad ska vi snacka om idag? För så kallar jag honom, mannen. Vi är kompisar, förstår jag han. Jag fick inget svar. Men ändå så fick jag ett bibelställe. Och när jag började läsa den så tänkte jag, nej Gud, alltså, jag har läst den säkert 120 gånger på de här 6 åren. Alltså. Men han är så häftig, varför då? Han gav mig ett ny sätt att se på det. Det är det jag tycker är så häftigt. Så det jag ska läsa är Matteus evangeliet 14. 22, Jesus går på vatten, det har ni aldrig hört talas. Eller hur? Det börjar så här. Strax därefter befallde han sina lärjungar att stiga i båten och före honom fara över till andra sidan sjön. Medan han själv sände iväg folket. Sedan gick han upp på berget för att få bara för sig själv och be. När det blev kväll var han ensam där. Båten befann sig många stadier ifrån land. Och var hårt ansatt att vågorna eftersom vinden låg emot. Vid fjärde nattväkten kom Jesus till dem, gående på sjön. När lärjungarna fick se honom gå på sjön blev de förskräckta och sa det är en vålnad. Och de skrek, så rädda var de. Men genast sa Jesus till dem, var lugna, det är jag. Var inte rädda. Petrus sa det, Herre, om det är du så befall att jag ska komma till dig på vattnet. Och Jesus sa, kom. Petrus steg ur båten och gick på vattnet fram till honom. Men när han såg hur häftigt vinden låg på blev han rädd och började sjunka. Då ropade han, Herre hjälp mig. Genast räckte Jesus ut handen och grep tag i honom och sa det, så lite tro du har. Varför tvivlade du? De steg i båten och vinden lade sig. Och de som var i båten tillbar honom och sa det, du är verkligen Guds son. Ett, båten är kyrkan. Jesus gör någonting som ingen och ingen efter honom har gjort. Han går på vattnet. Och vi som kyrkan ser detta här och tycker liksom, oh, vad är det för något? Är det spöke eller vad är det ungefär? Och han säger liksom, ta det lugnt. Så tittar vi i historien med, alltså här har du ett gäng vuxna killar alltså. Som sitter i en båt. Alltså Petrus har varit fiskare hela sitt liv. Och de är rädda för att det blåser lite grann. Det är ungefär som vi som kyrka. Så fort det blåser lite grann så börjar det skaka i oss också. Istället för att vi ska lägga allt vårt hopp och tro på han. Så börjar det skaka lite grann. Men som jag sa, Petrus och hälften av gänget är alltså fiskare alltså på något sätt. Alltså. Kanske inte hälften, nu tror jag lite för mycket. Men alltså spårstiken var fiskare men ändå så var de rädda. Och vad gör Petrus mitt i alltihop? Han säger, om du är Guds son så befall mig att jag ska komma. Och många av oss har inte sagt till Gud, jag vill vara som dig. Jag vill göra som dig. Och Gud kallar på dig. Kom ihåg vad jag sa, vi är kyrkan, båten är kyrkan. Gud kallar på dig som man kallar på Petrus. Och många av oss lyssnar på det och går ut. Tills någon börjar snacka lite dåligt om mig. Tills någon börjar anklaga mig för någonting. Det är mina stormar. Och då blir jag lite rädd och så börjar jag sjunka. Liksom, vad gör jag här? Varför är det så här?
Och så fortsätter, när jag steg upp i båten så blir det lugnt igen. Har ni tänkt på att varje gång ni kommer hit så kan vi komma hit med en viss ängslan, med en viss oro, med någonting. Och så går vi igenom de här dörrarna och så känns det precis som, ah vad gott det var. Familjen är här, jag skrattar, jag skämtar, jag glömmer allt. Samma sak som här. Varför jag säger detta, för det är en bevis att Gud finns i dig när du är med honom. Han finns här hela tiden. Det är därför det skulle egentligen vara lugnt hela tiden i oss. Men vi tillåter någon annan som är besegrad att leka med våra tankar och känslor. Vi tillåter liksom stormarna komma. Och jag tyckte det var så kul när jag såg det idag på grund av att jag har läst det så många gånger, men alltså idag fick jag de här bilderna. Båten är kyrkan. Petrus är var och en av er. Och vi är precis som han. Vi kommer ut. Klart det fixar jag, Gud! Här är jag! Och så händer det någonting och så, nej. Det stämmer ju inte. Det kan inte finnas någon Gud. Då sjunker vi. Och det enda vi behöver göra är att skrika igen. Jesus! Och så kommer han att sträcka sin hand och lyfta upp dig igen. Han kommer inte att göra så som jag kan göra eller många andra. Nej, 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 du är ju sjuk i huvudet, gå. Eller hur? Hur många gånger har vi inte haft människor runt omkring oss som vi har tyckt om bara... Bruh! Och så har vi inte ens brytt oss om dem. Vi har bett om ryggen. Jag har varit ungdom. Jag har varit ungdom. Idag så kan jag inte göra det längre. Varför då? För jag har fattat det här nu. Jag kan kalla mig Petrus. Jag är Petrus, han har kallat mig. Jag har sjunkit ett antal gånger, det har jag gjort. Men han har lyft upp mig varenda gång. Han sträckt sin hand och sagt till mig, Mario, när ska du börja tro? Andra gången, igen, Mario, när ska du börja tro? Tredje gången, Mario, när ska du börja tro? Och egentligen, om jag ska vara riktigt religiös så borde jag försvinna härifrån. Jag är ju så syndig. Men vad började pappa med då? När pappa berättade att jag är förlåten idag, imorgon och hela framtiden. Vet du vad jag tänkte på? Jag satt där på mina knä och tackade Jesus för att du gick igenom helvetet för att jag skulle kunna vara här. Det var han har gjort. Han gick genom helvetet för var och en av er för att vi skulle kunna vara här och ropa hans namn som segrare. Men så låter vi våra känslor ta över och som pappa sa, och så gör vi satan så stor när han är en litet skit, ursäkta ordet alltså. Det är dags för oss att hålla i den handen som lyfter oss och inte släppa den. På varenda gång jag släppte det så sjönk jag igen. Varenda gång jag släppte den så sjönk. Så rena gången tänker jag, min själ inte släppa dig. Alltså. Jag tänker inte släppa dig. Antingen hänger jag till dig som en trossa. Eller så gör du det du ska. Men jag tänker inte släppa. Och det är det vi borde tänka idag. Han har kallat på dig. Han har sett dig sjunka. Han har lyft upp dig igen. Han såg dig sjunka en gång till, men han lyfte upp dig igen. Och så sa han inte till dig, nej du är dum i huvudet, jag kan inte lyfta dig en gång till. Alltså, det är, du har sjunkit så många gånger, det räcker nu. Nej, han är där hela tiden. Det kvittar vad jag tänker, det kvittar hur jag mår, precis som Petrus. Han såg vågen, han såg stormen. Och så sjönk han. Och sen jag har sagt så många gånger innan, Jesus sa inte till honom, ja, du vet inte mannen. Jesus bara sträckte sin hand. Problemet med oss är att han har sträckt sin hand. Och vi är på land. Så släpper vi handen och fortsätter gå själva. Jag klarar mig nu. Jag är ju på land. Det har jag gjort. Och det är därför jag säger idag. Tänk att jag inte släppa det. För det kvittar om jag är på land så sjunker jag lika på ibland. Alltså, på grund av att jag låter mina känslor komma över mig. Och det är fortfarande han. Han. Som har dött där, gått igenom, som jag sa i helvetet, på att jag och du ska bli räddade idag. Och lika väl som han står där och lyfter upp
Petrus, eller dig, eller mig varje gång. Likaväl står han här idag och bara säger, jag älskar dig precis som du är. Kom till mig. Kom till mig. Jag har inte begärt att du ska vara duktig. Jag har inte begärt att du ska vara lika snygg som Mario. Jag har inte begärt att du ska göra det och det. Utan det enda jag vill att du ska komma med ett öppet hjärta, så ska vi fixa det tillsammans. Det är det enda han vill av dig. Det är så enkelt att lyfta handen och säga, hjälp mig. Problemet är att det är lika enkelt att släppa bort den när jag har det bra. Det är dags att lära oss att ta tag i den handen och aldrig mer släppa. Om du har det bra, dåligt eller du har det, släp inte den. Släp inte den. Det är ditt ankare här i livet. Det kommer att blåsa stormar runt omkring dig. Livet kommer inte alltid vara lätt. Chefen kanske tycker du är dum. Alltså det finns så mycket vi kan ta upp. Men så länge vi håller oss i det där, så låt dem säga vad de vill, kompis. Jag kanske kommer att fladdra som en flagga, men jag är fasthållen i honom denna gången. Och det är det vi måste ta åt oss. Vill du fortfarande vara det gänget eller den mannen som sitter i båten och tycker synd om dig själv för det blåste lite för mycket? Eller ska du hålla fast vid honom och säga, låt det blåsa, härifrån tar man ingen. Det är det det handlar om idag. Det är vad han vill med dig idag. Han vill hålla din hand, men han vill inte att du släpper. Han kommer aldrig tvinga sig på dig. Så det är upp till oss nu att behålla greppen. För jag vet, om jag behåller greppen så händer det ingenting. Det som jag sa, det kommer att blåsa. Det kanske kommer att kännas, den vinden blåser, du vet. Har ni sett flaggorna ibland när de står där? Det kanske känns. Men så länge flaggan är fast så kommer den ingenstans. Och likadant är det med oss. Håll fast i hans hand. Det är vad han vill med dig idag. Han sträcker ut sin hand och säger till dig, här, ta min hand. Ta min hand. Hur många gånger har man inte gått, jag vet inte, jag snackar om mig själv. Man har gått ut på stan eller i Chile när jag var liten, när man gick till kyrkogården. Det var fruktansvärt. Det var fruktansvärt. Det är inte så kyrkogården här. Vad gjorde jag när jag blev rädd? Mammas hand. Och gick genom kyrkogården. Och då var det helt plötsligt helt kult. Och det är därför när jag tittar på de bilderna så tänker jag, idag är jag också rädd. Som jag sa innan, jag är bara 25. Men jag är också rädd. Varför håller jag inte mig i pappas hand? Nej. Jag fixar det. Jag är så kul. Jag ordnar det. Och sen så ringer jag på kvällen till pappa och man, jag kan inte. Är ni med? Håll dig fast vid den handen som man sträcker ut. Släpp inte den. För jag måste säga dig, släpper du den, skilj dig själv. Av erfarenhet säger jag, släpper du den, skilj dig själv. Han älskar dig så oerhört mycket. Så det är så fantastiskt. Det enda han vill att du ska ha en smile på läpparna om jag går. Men problemet är att vi orkar inte hålla hela tiden. Jag vill få axlarna kanske. Det börjar lukta lite för mycket kanske. Då släpper jag en stund. Det funkar inte. Det funkar inte. Vi snackar om relation i kyrkan. Vi måste hålla fast vid han. För när vi håller fast vid han så kommer vi att förändras. Vi kommer att förändras till det bättre. Jag gör saker idag som jag aldrig kunnat tänka mig att jag skulle göra. Och jag ska säga att jag berättar det med stolthet idag. Alltså. Varför då? För det är han som har sagt till mig. Det är inte hon, det är inte den, det är inte det. Han har sagt det. Och om han har sagt det, vem ska jag vara för då? Så jag tänker hålla fast vid handen. Det kvittar hur många stormar som kommer. Jag ska hålla fast vid den handen. Det räcker nu. Det räcker nu. Jag har varit barn tillräckligt länge och tyckte som att det är jobbigt att gå hem. Nej, nu är det dags att hålla sig fast. För det kommer att blåsa. Det kommer att komma stormar. Men så länge jag håller i hans hand. Vad ska jag vara rädd för?
Vad ska jag vara rädd för? Vill du klara dig genom stormen som pågår i våra liv, var och varannan dag, håll fast vid handen som kan tysta stormen. Amen. Amen. Ja, Gud har en plan, och även för denna gudstjänsten, att och det jag tänkte läsa idag från Daglig Kraft, det står så här: förbli under den högstes beskydd. Och då är det en vers som hämtar från Psaltaren 91. Den som sitter under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktiges skugga, han säger: i Herren har jag min tillflykt och min borg, min Gud som jag förtröstar på. Och då kan jag läsa vidare här i Daglig Kraft. Dold på en undan gömd och trygg plats, känd endast av Gud och av er själva, så hemlig att ingen jordisk makt ens kan finna den. Men mina älskade barn, ni måste förbli där inne, inte bara göra några tillfälliga besök, utan stanna där. Gör det till ert hem, er boning. Över detta hem ska min skugga vila och göra det dubbelt tryggt, dubbelt hemlighetsfullt. Likt en ruvande fågelmammas vingar vilar denna skugga däröver. Hur trygga och säkra måste ni inte känna er där inne. När fruktan griper er och bekymmer plågar er, så är det därför att ni vågat er ut ur detta skyddande hägn. Då finns bara ett att göra, och det är att skynda tillbaka in i er tillflyktsort igen och förbli där. Att vi förblir under den högstes beskydd. Och att vi håller fast vid Gud. Det är det som Gud har en omsorg om oss var och en i våra liv. Han vill det bästa för oss. Och vi vill gärna ut kanske och prova våra vingar på vårt sätt. När vi vill. Men han finns där. Antingen vi gömmer oss under hans hägn. Eller vi håller fast i honom. Så är han med oss. Och det är tryggt att veta. Ja, tack Herre för den här stunden vi har fått tillsammans, Herre. Tack Herre att din omsorg är stor om oss var och en. Och tack Herre för att du är med oss. Att du har lovat att aldrig överge oss. Tack Herre att vi får vara gömda i dig. Att vi får ha ett eget rum tillsammans med dig, Herre. Där vi kan gå in tillsammans, Herre. Och vara i din trygghet. Herre, jag tackar dig för den här stunden vi har fått tillsammans, Herre. Och jag ber nu för den veckan som ligger framför, Herre. Att du ska vara med, Herre. Och ge oss det vi behöver. Ge oss kraft. Ge oss hälsa. Ge oss tålamod. Ge oss uthållighet. Tack, Herre, att ge oss glädje, Herre. Och Herre, ge oss också öppna ögon och lyhörda öron för vad du vill säga, Herre. Och vilja fötter att gå där du vill att vi ska gå. Tack Herre för de människor vi möter, Herre. Tack Herre att vi får vara dina utsträckta händer för människor runt omkring oss, Herre. Och tack Herre för att ingen uppgift är för liten och ingen uppgift är för stor. Men med dig är allting möjligt. Och tack Herre att vi får vara barn till en segrare. Amen.